Ja, da sitter jag här i solväggen och ser ut över landskapet här. Och det är en onsdagskväll. Vädret är ju väldigt fint som det ser. Jag ska vidare någon glimt av akkurat det. Och vi kosar där klockan. Jag vet inte vad den är akkurat, men den är kanske över 10:30. Vi står nu här och ser utöver och blåser det lite, kommer lite vinddrag. Vi har inriktning på mikrofon. Men när vi ska bara se här ut lite utöver jord, ålderkjorden. Och vi kan dra oss bort över lite här för att se lite utöver. Om det är något att se. Ska flagget vajer lite vinden här bort hos en annan gång längre ner i backen. Eller så är det fredlig och rolig, en stille dag. Hörde liten av en bil, inte stort mer. Den tegner sig och väldigt bra där borta i det i horisonten. Mens Ivo står och skuer utover, stöda där borta knirker lite. Om det är nu det. Litt utover verden, ja, det var litt om en liten onsdag her i Olderfjord, hvor jeg bor nå for tiden. Yes.